Lektion 1. Inköpslista. Glöm inte att lägga till frukt och snacks till vår inköpslista. Okej. Jag lägger upp den på listan nu. Stor. Färsk frukt är avgörande för en hälsosam kost. Ja, och mellanmål är perfekta när vi blir hungriga mellan måltiderna. Har du några favoritsnacks i åtanke? Jag älskar att ha blandade nötter och granolastänger till hands. Det är bra val. De är näringsrika och lätta att bära. Exakt. Låt oss se till att vi har en mängd olika alternativ. Jag är spänd på att se vad vi slutar med. Lektion 2. Utbildning och förändring. Skolor bör fokusera på att förebygga okunnighet och apati som kräver unga liv. Absolut. Utbildning kan ge ungdomarna möjlighet att göra välgrundade val. Ja, och vi måste reformera socialförsäkringen för att stödja familjer bättre. Det är ett viktigt steg. Det bidrar till att skapa en säkrare miljö för barn. Vilka andra förändringar tycker du är nödvändiga? Att satsa på mentalvårdsresurser i skolan är avgörande. Jag håller med. Det är viktigt att stötta eleverna också känslomässigt. Låt oss diskutera hur vi kan förespråka dessa förändringar i vårt samhälle. Ja, det vore ett bra initiativ. Lektion 3. Flygplatsupplevelse. Hej, jag hörde att du hade det jobbigt på flygplatsen. Vad hände? Ja, det var ganska jobbigt. Mitt flyg blev försenat i timmar. Det låter frustrerande. Har de gett dig några uppdateringar? Inte riktigt. De fortsatte att trycka tillbaka avgångstiden utan förklaring. Jag kan föreställa mig hur irriterande det måste ha varit. Det var det verkligen. Men jag hade åtminstone en bok för att underhålla mig. Det är en bra idé. Det hjälper till att fördriva tiden under förseningar. Ja. Nästa gång kommer jag ta med extra snacks också. Smart tänkande. Låt oss hoppas att din nästa reseupplevelse blir smidigare. Lektion 4. Online shoppingtrender. Jag har märkt att onlinehandeln ökar. Ja, det blir mer populärt för varje dag. Vad tror du driver denna trend? Bekvämlighet är en stor faktor. Folk älskar att shoppa hemifrån. Absolut. Dessutom finns det ofta bättre erbjudanden online. Ja, och du kan enkelt jämföra priser. Jag undrar hur traditionella butiker kommer att anpassa sig till denna förändring. De måste förbättra sina tjänster för att konkurrera effektivt. Låt oss hålla ett öga på dessa trender och se hur de utvecklas. Lektion 5. Kulturell förståelse. Det är viktigt att du inte är deras fiende. Ja, det är viktigt att få västvärlden att förstå komplexiteten i den muslimska kulturen. Absolut. Missförstånd kan leda till onödiga konflikter. Det var mitt mål att främja dialog och förståelse under mina resor. Det är en ädel sak.
Att dela erfarenheter kan överbrygga klyftor. Ja, och det främjar ömsesidig respekt mellan olika kulturer. Hur kan vi hjälpa andra att få insikt i dessa komplexiteter? Vi kan börja med att dela berättelser och hålla diskussioner. Låt oss planera några evenemang för att öka medvetenheten. Lektion 6. Unika traditioner. Har du stött på några andra unika traditioner under dina resor? Ja, jag har sett några fascinerande festivaler som hyllar lokal kultur. Det låter fantastiskt. Vad var det mest minnesvärda för dig? Jag deltog i en skördefestival där de visade upp traditionella danser. Det måste ha varit en livlig upplevelse. Det var det. Energin och färgerna var oförglömliga. Jag skulle älska att uppleva något sådant. Låt oss planera en resa runt en kulturfestival. Det ska bli kul. Ja, jag är med på det äventyret. Lektion 7. Boardingkort. Det är en lättnad. Har du skrivit ut våra boardingkort? Nej, jag har den på min telefon. Jag kan visa dig när vi kommer till porten. Åh, perfekt. Jag oroar mig alltid för att förlora pappersbiljetter. Jag förstår den känslan. Det är så mycket enklare att ha allt på din telefon. Exakt. Dessutom behöver vi inte oroa oss för att den ska bli blöt eller skadad. Rätt. Och vi kan checka in för vårt flyg var som helst. Fick du en chans att kolla vår flygstatus? Ja, det gjorde jag. Vi är i tid, vilket är fantastiska nyheter. Det är häftigt. Jag ser verkligen fram emot denna resa. Lektion 8. Fyndjakt. Kan du tro det? $1 för en bok på en gårdsrea. Det är otroligt. Jag har sett böcker sälja för $20 eller $30 i butiker. Exakt. Det är en sådan stöld, och jag älskar att hitta sådana skatter. Jag också. Det är något speciellt med att upptäcka dolda pärlor. Rätt. Dessutom känns det bra att spara pengar samtidigt som man stöttar lokala säljare. Absolut. Tror du att vi kommer att hitta fler bra erbjudanden idag? Jag hoppas det. Jag tycker alltid om att bläddra i rutorna. Samma här. Det är som en skattjakt, och du vet aldrig vad du hittar. Exakt. Jag hittade en gång en bok i första upplagan för bara ett par dollar. Lektion 9. Baddräktstil. Vad sägs om att prova en baddräkt i ett stycke? De kan vara smickrande och snygga. Det är en bra idé. Jag har sett några riktigt söta mönster på sistone. Rätt. Dessutom erbjuder de ofta mer stöd än tvådelade kostymer. Exakt. Jag älskar dem med intressanta mönster och färger. Och de kan vara perfekta för både stranden och poolen. Definitivt. Jag tycker att de ger ett mer elegant utseende. Ja. De är mångsidiga och kan kläs upp med en cover-up. Exakt.
Jag gillar hur de kan passa olika kroppstyper också. Så funderar du på att prova en när vi ska shoppa? Lektion 10. Lärande resa. Det tar tid och övning, men oroa dig inte. Det uppskattar jag. Jag vet att börja smått är nyckeln till att bli bättre. Exakt. Alla går framåt i sin egen takt. Det är sant. Jag känner mig ibland överväldigad av hur mycket det finns att lära. Jag förstår. Kom bara ihåg att tålamod är en del av processen. Ja. Jag måste påminna mig själv om att varje litet steg räknas. Absolut. Fira dina små segrar på vägen. Det är ett bra perspektiv. Att fokusera på framsteg snarare än perfektion hjälper. Exakt. Och det är okej att be om hjälp när du behöver det. Lektion 11. Träffa nya människor. Hej, jag heter Alex. Trevligt att träffas. Hej Alex. Jag är Lisa. Det är ett nöje att träffa dig också. Så, vad tar dig hit idag? Jag är här för språkutbyte. Hur är det med dig? Samma här. Jag älskar att träna min engelska med nya människor. Det låter kul. Hur länge har du lärt dig? Jag har hållit på i ett par år nu. Hur är det med dig? Jag är relativt ny, men jag är ivrig att förbättra mig. Det är jättebra. Alla börjar någonstans, och allt handlar om övning. Lektion 12. Söka efter rätt passform. Inte än. Jag letar fortfarande efter de rätta. Hur är det med dig? Jag är i samma båt. Det är svårt att hitta den perfekta passformen. Exakt. Jag har provat så många par som helt enkelt inte känns rätt. Jag vet vad du menar. Jakten kan ibland vara ganska frustrerande. Men när du hittar ett bra par är det så givande. Definitivt. Jag älskar känslan av att äntligen hitta det jag har letat efter. Så vad letar du efter specifikt? Jag hoppas på att hitta något bekvämt, men ändå snyggt. Det är målet. Det ska vara både praktiskt och moderiktigt. Lektion 13. Dricksetikett. Dricks är inte obligatoriskt, men det är uppskattat om du har haft en bra upplevelse. Det är sant. Det kan verkligen göra skillnad för servicearbetare. Exakt. Jag försöker alltid tipsa bra när servicen är bra. Samma här. Det känns bra att erkänna hårt arbete. Dessutom uppmuntrar det till god service i framtiden. Absolut. Det är ett sätt att visa tacksamhet för deras ansträngningar. Har du en standardprocent du brukar gå efter? Jag brukar dricka runt 15-20%, beroende på tjänsten. Det låter rättvist. Det är bra att ha en riktlinje. Lektion 14. Bygga förbindelser. Definitivt. Att bygga anslutningar kan öppna dörrar till stora möjligheter.
Jag kunde inte hålla med mer. Nätverk är viktigt i dagens värld. Ja. Du vet aldrig vem som kan hjälpa dig på din resa. Exakt. Det är otroligt hur relationer kan leda till oväntade chanser. Och det handlar inte bara om karriärmöjligheter. Vänskap spelar också roll. Absolut. Dessa kopplingar berikar våra liv på många sätt. Så, hur brukar du närma dig att träffa nya människor? Jag försöker vara öppen och vänlig. Det hjälper till att bryta isen. Det är en bra strategi. Jag gillar att ställa frågor för att lära känna människor bättre. Lektion 15. Positiv utsikt. Jag är mer av en optimist, medan andra hyser oro över potentiella motgångar. Det är ett intressant perspektiv. Jag tror att optimism kan vara ett kraftfullt verktyg. Absolut. Det hjälper mig att fokusera på lösningar istället för problem. Ja. Ett positivt tänkesätt kan leda till bättre resultat. Hur håller du dig optimistisk under utmanande tider? Jag försöker påminna mig själv om tidigare framgångar och fokusera på vad jag kan kontrollera. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att behålla en positiv attityd kan också smitta. Definitivt. Det påverkar omgivningen på ett positivt sätt. Vi bör uppmuntra varandra att förbli optimistiska, oavsett situation. Lektion 16. Musikinstrument. Jag har alltid varit fascinerad av musikinstrument som saxofon och trombon. Jag också. De har var och en så unika ljud och stilar. Exakt. Jag älskar hur olika instrument kan uttrycka olika känslor. Ja. Klarinetten och flöjten har också sin egen charm. Det är fantastiskt hur var och en bidrar till en orkesters harmoni. Absolut. Jag har alltid velat lära mig att spela en av dem. Det skulle vara underbart. Vilket instrument är du mest intresserad av? Jag dras till saxofonen. Det låter så själfullt och livligt. Bra val. Den är mångsidig för jazz, blues och till och med popmusik. Lektion 17. Oro för förskingring. Du vet, det handlar om hur vissa människor prioriterar sina släktingar framför allmän välfärd. Absolut. Det är fel att göra det på allmänhetens bekostnad. Förskingring sker när en tjänsteman missbrukar offentliga medel för personlig vinning. Exakt. Det undergräver förtroendet för våra institutioner. Och dessa handlingar kan få allvarliga konsekvenser för alla inblandade. Ja, det kan leda till förlust av resurser som borde användas för samhället. Det är frustrerande att se individer sätta sina intressen över det större bästa. Definitivt. Vi måste hålla människor ansvariga för sådana handlingar. Transparens är nyckeln till att förhindra denna typ av korruption. Lektion 18. Marknadsföringsstrategier. Vad är dina tankar om marknadsföringsstrategier nu för tiden?
Jag tycker att digital reklam verkar vara den mest effektiva metoden för närvarande. Jag håller med. Det når så många människor snabbt och effektivt. Exakt. Sociala medieplattformar är bra för att rikta in sig på specifika målgrupper. Har du sett några märken som gör detta särskilt bra? Ja, jag har märkt att några varumärken som skapar engagerande innehåll verkligen sticker ut. Engagerande innehåll är avgörande. Det håller publiken intresserad och uppmuntrar till delning. Helt klart. Interaktiva inlägg kan öka engagemanget avsevärt. Jag undrar hur företag mäter effektiviteten i sina kampanjer. Lektion 19. Planera framåt. Det är alltid det första jag gör när jag förbereder mig för en resa. Det är en bra idé. Har du bestämt dig för resmål än? Ja, jag funderar på att åka till bergen och vandra. Det låter underbart. Jag älskar att vara i naturen. Det är så uppfriskande. Absolut. Hur är det med dig? Några resplaner på din horisont? Jag hoppas kunna besöka stranden snart. Jag saknar ljudet av vågorna. Det skulle vara så avkopplande. Har du någon favoritstrand? Ja, det finns en jag brukade besöka varje sommar. Den har fina minnen. Det är speciellt. Det är trevligt att ha platser som känns som ett hem hemifrån. Lektion 20. Matinköp. Ska vi också köpa lite frukt när vi är ute och handlar? Ja, vi får ont om dem hemma. Vilken sort föredrar du? Jag älskar äpplen och bananer. Jag tycker om bär, speciellt jordgubbar och blåbär. Det är bra val. De är perfekta för snacks eller smoothies. Absolut. Dessutom är de fulla av vitaminer. Ska vi kolla om de är till rea idag? Bra idé. Att spara pengar samtidigt som du äter hälsosamt är en win-win. Låt oss också leta efter organiska alternativ. De smakar bättre. Lektion 21. Performance experience. Har du uppträtt offentligt tidigare? Ja, jag har uppträtt på lokala evenemang. Och det var spännande. Det är fantastiskt. Hur kände du innan du gick upp på scen? Jag var nervös först, men när jag väl började kändes det otroligt. Jag kan tänka mig. Fick du positiv respons från publiken? Ja, applåderna kändes validerande och gjorde allt hårt arbete värt det. Det är fantastiskt. Jag har alltid beundrat människor som kan uppträda live. Tack. Det kräver mycket mod, men det är så givande. Jag skulle älska att se dig uppträda någon gång. Lektion 22. Framtida resor. Har du någonsin rest utomlands? Nej, men jag hoppas kunna besöka några länder i framtiden. Det låter spännande. Låt oss planera en resa tillsammans för att se nya platser. Det skulle jag älska. Vilka destinationer tänker du på?
Jag har alltid velat utforska Europa, särskilt Italien och Frankrike. Det är fantastiska val. Jag har hört att maten i Italien är otrolig. Ja. Och historien i Frankrike är fascinerande. Vi kunde se Eiffeltornet. Absolut. Dessutom kan vi njuta av några autentiska bakverk medan vi är där. Definitivt. Låt oss börja undersöka de bästa tiderna att besöka dessa platser. Lektion 23. Jobbförhandling. Jag förstår. Ska jag nämna några andra jobberbjudanden under förhandlingen? Det beror på situationen. Det kan visa ditt värde, men var försiktig. Rätt. Jag vill verka självsäker utan att låta för påträngande. Exakt. Kanske betona dina färdigheter och hur de gynnar företaget. Det är en bra poäng. Att lyfta fram mina styrkor kan stärka min sak. Ja. Och du bör definitivt undersöka företaget först. Det ska jag göra. Att känna till deras värderingar kommer att hjälpa mig att anpassa min pitch. Absolut. Det visar att du menar allvar med positionen. Jag känner mig redan mer förberedd. Tack för rådet. Lektion 24. Håll dig pigg. Jag har märkt att träning hjälper mig att känna mig pigg hela dagen. Det är fantastiskt. Följer du en specifik rutin? Ja, jag tränar en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det håller mig i balans. Det låter effektivt. Jag har tänkt börja träna. Du borde. Det höjer verkligen dina energinivåer och humör. Jag skulle också vilja känna mig mer energisk, speciellt under jobbet. Det gör en enorm skillnad. Dessutom sover du bättre på natten. Jag skulle definitivt kunna använda bättre sömn. Vilken tid brukar du träna? Jag föredrar morgnar. Det sätter en positiv ton för min dag. Lektion 25. Lärarförhandlingar. Deras lärare har fått sin förhandlingsrätt borttagen av förvaltningen. Det är verkligen olyckligt. Det påverkar deras förmåga att förespråka bättre villkor. Definitivt. Det undergräver lärarnas ansträngningar att förbättra utbildningen. Ja. Lärare bör ha en röst i frågor som berör dem direkt. Jag hoppas att de snart kan hitta ett sätt att återfå dessa rättigheter. Absolut. Det är avgörande för deras arbetstillfredsställelse och studentframgång. Jag beundrar lärare för deras engagemang, särskilt i svåra situationer. Jag också. De förtjänar stöd och respekt för sitt hårda arbete. Låt oss fortsätta diskutera dessa frågor för att öka medvetenheten. Lektion 26. Resplaner. Det låter fantastiskt. Har du bestämt dig för vilka länder du vill besöka? Ja, jag överväger Japan och Spanien. Båda har levande kulturer. Bra val. Japans blandning av tradition och modernitet är fascinerande. Exakt. Och Spaniens arkitektur och mat är så tilltalande.
Jag vill gärna följa med dig på den resan. Att utforska tillsammans skulle vara kul. Absolut. Vi kunde uppleva nya kök och traditioner. Dessutom kan vi träna på våra språkkunskaper medan vi är där. Det är en lysande idé. Det kommer att göra resan ännu mer uppslukande. Låt oss börja planera en resplan för vårt äventyr. Lektion 27. Wild Bill Hickok. Visste du att sheriff Wild Bill Hickok tämjde Abilene 1871? Verkligen. Hur lyckades han göra det? Han tvingade cowboys att lämna över sina vapen, vilket minskade våldet. Det är imponerande. Det måste ha varit ett tufft jobb att hålla ordning. Definitivt. Han var tvungen att skapa respekt bland cowboys. Det är fascinerande hur en person kan förändra en hel stads dynamik. Ja. Hans ledarskap bidrog till att skapa en säkrare miljö för alla. Jag skulle älska att lära mig mer om hans liv och äventyr. Jag också. Låt oss hitta en dokumentär eller bok om honom. Lektion 28. Specialisering i studier. Det låter bra. Kommer du att specialisera dig inom ett specifikt område? Ja, jag planerar att fokusera på miljövetenskap. Det är ett viktigt område. Klimatförändringarna behöver mer uppmärksamhet. Exakt. Jag vill bidra till hållbara lösningar. Det är inspirerande att du strävar efter något så effektfullt. Tack. Jag tror att utbildning kan leda till verklig förändring. Absolut. Vilka specifika ämnen inom miljövetenskap intresserar dig? Jag är särskilt fascinerad av förnybar energi och bevarande. Det är avgörande områden. Jag skulle gärna vilja höra dina insikter när du lär dig. Lektion 29. Minnesvärd lärare. Vår lärare får oss alltid att skratta under uppdrag. Det är underbart. Ett gott sinne för humor kan göra lärandet roligt. Ja. Han får oss också att känna att vi är väldigt speciella för honom. Det är så viktigt. Det uppmuntrar eleverna att engagera sig mer. Exakt. Det skapar en positiv klassrumsmiljö. Jag önskar att fler lärare förstod hur mycket det påverkar oss. Absolut. Att känna sig värderad kan motivera eleverna att prestera bättre. Jag är tacksam för lärare som han som gör det lilla extra. Jag också. Låt oss uppskatta deras ansträngningar oftare. Lektion 30. Kubanska revolutionen. Efter att revolutionen störtade en impopulär regering flydde många kubaner till USA. Det är en viktig historisk händelse. Jag har läst om de utmaningar de ställdes inför. Ja, det var ett tufft beslut för många att lämna sina hem bakom sig. Absolut. De sökte bättre möjligheter och frihet. Det är fascinerande hur revolutioner kan omforma hela länder. Definitivt. Inverkan på familjer och samhällen är djupgående.
Jag skulle älska att lära mig mer om de kulturella influenserna från den eran. Jag också. Det skulle vara intressant att se hur det format den kubansk-amerikanska kulturen. Låt oss forska mer om det tillsammans. Lektion 31. Strandinställningar. Vissa stränder kan vara ganska trånga jämfört med andra. Det är perfekt. Jag föredrar mindre trånga platser för avkoppling. Jag håller helt med. Det är trevligare att njuta av landskapet utan för många människor. Exakt. Dessutom känns det lugnare. Har du en favoritstrand som är mindre trångt? Ja, det finns en dold pärla i närheten som jag älskar att besöka. Låter bra. Jag skulle gärna kolla upp det med dig någon gång. Absolut. Vi kunde packa en picknick och tillbringa dagen där. Det är en perfekt plan. Låt oss få det att hända snart. Lektion 32. Visumkrav. Jag tar hänsyn till olika faktorer när jag planerar mina resor, särskilt när jag undersöker visumkrav. Det är ett smart drag. Att känna till visumreglerna kan spara mycket huvudvärk senare. Exakt. Varje land har olika regler och de kan ändras ofta. Ja, jag stötte på problem en gång eftersom jag inte kontrollerade kraven i förväg. Det måste ha varit stressigt. Hur klarade du det till slut? Tack och lov kunde jag få rätt dokument i tid, men det var ett nära samtal. Det är alltid bättre att dubbelkolla innan du gör några resplaner. Absolut. Jag brukar hålla en checklista över vad jag behöver för varje destination. Det är en bra idé. Har du rest till många länder? Lektion 33. Att uttrycka kreativitet. Jag har alltid dragits till konst. Det är ett kraftfullt sätt att uttrycka mig kreativt. Det är underbart. Konst kan förmedla känslor som ord ibland inte kan. Absolut. Jag älskar hur olika medier kan berätta unika historier. Vilken typ av konst gillar du att skapa? Jag tycker verkligen om att måla. Det låter mig utforska mina känslor på duk. Att måla låter fantastiskt. Har du något favoritämne? Jag målar ofta landskap. Det är något lugnande med naturen. Jag håller med. Naturen kan vara så inspirerande. Har du ställt ut dina verk? Inte än. Nej, jag skulle älska att dela min konst med andra någon gång. Lektion 34. Att övervinna utmaningar. Hörde du om skred som inträffade på andra platser nyligen? Ja, det är förödande. Männen var tvungna att gräva igenom fast granitsten för att rädda människor. Det låter otroligt svårt. Det krävs mycket styrka och beslutsamhet. Absolut. Räddningspersonal sätter verkligen sina liv på spel under katastrofer. Det är inspirerande att se hur samhällen möts i tuffa tider. Ja, och det lyfter fram vikten av beredskap för naturhändelser. Har du någonsin varit i en situation där du behövde agera snabbt?
Tack och lov inte så. Men jag försöker alltid hålla mig informerad och redo. Det är klokt. Kunskap kan göra stor skillnad i nödsituationer. Lektion 35. Kulturella skillnader. En skillnad som jag har märkt är punktlighet i min kultur jämfört med andra. Det är intressant. Hur känner du för det? I min kultur anses det att vara i tid vara väldigt viktigt. Jag förstår. I vissa kulturer är det mer acceptabelt att vara lite sen. Ja, men jag tycker att punktlighet visar respekt för andras tid. Jag håller med. Det kan vara frustrerande när människor inte värdesätter aktualitet. Har du ställts inför utmaningar på grund av kulturella skillnader i tid? Ja, ibland leder det till missförstånd under möten. Det är viktigt att tydligt kommunicera förväntningar för att undvika förvirring.